morsan fjärd efter en öl eller två. Inte fylleri för vanligt folk. 0,2 promille regeln, en konstig lag som bara krånglar till och förstör fritidslivet på vår sjö. För i skärgården existerar inte alternativen cykla eller gå. Marginalerna på sjön är mycket större. Och en båt kan man framföra så sakta man vill. Det är tokigt att hävda att det är samma race att framföra fritidsbåt som bil. Att tala statistiken ser tydliga språk. Om syftet med nya 0,2 promilleregeln på vår sjö var att krogar och båtfirmor skulle gå sämre, att vi ett försvåra den sociala samvaron för båtfolket samt sabotera nöjet att få välja måltidsdryck till sjöss. Ja, i så fall är lagen en succé. Marginalerna på sjön är mycket större. På en båt kan man framföra så sakta man vill. Att tala statistiken ser tydliga språk. Att tala statistiken ser tydliga språk.